sanningen? Jag vet inte. Om det är så att du bestämmer dig för att sluta, så ska du veta att jag står bakom det beslutet. Ja, tack. Det känns skönt. Ja, det gör jag verkligen. Till 100%. Kära vän, om du bestämmer dig så behöver du hjälp att få en knuff åt det hållet, så hör av dig. Ja, det är inte helt bestämt än. Nej, men när det är bestämt, det är ju fantastiskt. Va? Vilken överraskning! Janne, där är du, försvann! Allan, den falske profeten! Jag visste att Albin inte skulle bli långvar på sin post, men mig kan du inte förföra med dina flotta popstjärnevänner och privata middagar med Kofi Annan. Du, jag är trogen min flock. Kofi Annan heter han, FNs före detta generalsekreterare. Mm. Ja, du känner väl säkert påven också? Ja, det gör jag faktiskt. Det gör du inte. Jo. Nej. Vi ska ses nästa vecka på Vatikanens ekumeniska råd. Franciscus är ju mycket engagerad i fattigdomsbekämpningen i Centralamerika. Hur är han liksom? Ja, han påminner mig om dig faktiskt. Principfast, säger vad han tycker. Samma hårfäste. Har vi det? Mm. Har vi det? Fast han kan vara lite mer åt sidan. Det är roligt, för jag har funderat att ha det på sidan. Jag har precis funderat på det. Vet du, med rätt vänner så tror jag att du kunnat gå långt. Du kan ju inte ställa in sån här i sista sekunden. Albin, vilken tur. Du måste hjälpa mig. Okej, nej. Hej, Lovisa. Hej. Hei. Kan du knyte den? Ja, visst. Du, skal du noe spesielt i kveld? Nei. Kan du please sitte barnevakt? Jeg har en date. Ja, visst. Yes. Takk. Du, det er en grej jeg skal behøve prate med deg om også. Ja. For at jeg har fått et erbjudande. Mm. Kan du åpne? Ja. Ja, hva var det? Det kommer kanske lite rakt under blå, va? Men det gäller Allan. Hej, Allan. Ja, men tjena, Albin. Jaha, så det är ni två som ska... Jag är strax klar. Ja, men du vet, när man ser någonting man gillar så gäller det att slå till på en gång. Eller hur? Har du bestämt dig? Va? Nej, jag tänker fortfarande. Nej, men var inte dum nu. Jag skulle gärna ha sökt dig själv. Ja, varför gör du inte det? Så här, dum intern politik, du vet. Det var en sekreterare som fick för sig att jag var kär i henne, så... Så, vad har du gjort? Hej! Hej! Hoppas allt hamnat på rätt ställe. Nej, så vet jag kan se så sitter allt där det ska. Ska vi... Ja. Lisa? Jag åker nu. Hej då. Sitt inte upp och vänta nu. Nej. Ja. Prova att spela på mina trummor sen. Ja, snart. Jag ska bara googla en sak. Nej, men så du sa till Tony Blair alltså att vi måste göra något åt det. Mm. För Bob Geldof då alltså, han fattar inte det. Pratar jag mycket om mig själv? Nej. Men det blir mycket resor också. Mm. Många långa ensamma nätter på hotellrum, du vet. Det måste vara tufft. Ja, han är ingen munk, du vet. Nej. Jag har inte fått din förrättning en gång. Ja, förlåt, men när jag ser något jag gillar så går jag bara rakt på. Tack, Jan. Tack. Du vet, jag försökte ringa Ann-Louise, men hon tittar på körslaget och Hugo, han svarar inte. Ja, ja. Naturligtvis ställer jag upp för dig, Albin. Nej, har jag någonsin svikit dig? Ja. Va? Vad är det som har hänt? Jo, alltså, jag måste nog hem för att jag tror att jag kan ha glömt strykjärnet på. Ja, här har vi det lilla flickebarnet. Nej, hej, Lovisa. Du var farbror Jan här. Det blir spännande detta. Där är hon i rumsren. Ja, hon är 5 år gammal, så att... Okej, så vi behöver inte bekymra oss om det. Alltså, du har passat barn för? Jo,
min faster har en labrador som jag ibland... Lovisa? Va? Jag är klar. Är du ett litet barn? Är du ett litet barn? Alltså nu börjar jag undra om det här är en bra idé. Men oroa dig inte, jag tar hand om det lilla livet. Det är okay. Lugnt, det är lugnt. Du, Albin, jag får be dig om en liten tjänst. Skulle du kunna lägga in ett ord till Allan om mig? Ja, men du gillar inte Allan. Var har du fått det ifrån? Det gör jag absolut. Du kan bara säga någonting om att det är, jag är en kraft att räkna med om man behöver mig. Absolut, absolut bra. Okej, okay. Lovisa, hej då. Hej då. Hej då Albin, hej farbror Albin. Så, då är det bara mig då. Sitter du här och tittar på en film. Hon pratar med en björn, den lilla flickan. Så, du och Albin? Nej, nej, vi är bara vänner. Jag tror inte det. Sunne bör uppkomma först för honom. Ja, vi får väl se. Vad menar du? Du, ursäkta, men jag ska bara gå och pudra näsan. Jag är strax tillbaka. Albin! Är det sant? Vadå? Det står på internet att du är anklagad för sexuella trakasserier. Ja, men det där är helt taget i luften. Albin, ser jag ut som någon som skulle behöva sexuellt trakassera någon? Albin? Var är du här? Du, jag tror att Allan har någonting han skulle behöva berätta för dig. Vet inte vad han pratar om. Hennes förra dejt var en blottare. Så att... Var det Lovisa? Ja, men det är lugnt, hon är med Jan. Har du lämnat min dotter ensam med Jan Samuelsson? Är du sjuk i huvudet? Lovisa! Lovisa! Och han, fort. Vad har du gjort med henne? Lite ingefära, utblandad med honungsmjölk och en matsked konjak. Hur kunde du lämna henne med honom? Alltså, jag blev orolig för att Allan har alltid varit känd som en ladies man och så nu så läste jag på internet att... Du, jag klarar mig själv, men tack för omtanken. Det är klart. Jag menar, när jag kom hit så var du den enda som fick mig att känna mig välkommen. Så. Men om du någonsin skulle få för dig att sluta, så säg till. Fanny, jag har hittat en lite olämplig bok här i bokhyllan. Jag lägger upp den så att inte Lovisa når den. Jag ska inte lämnas ensam med det där. Okej. Okay. Okej. Okay. Och Allan må bli ett nytt lys i kyrkan. Morgon. Morgon. Så, har du bestämt det? Ja, jag har bestämt. Jag stannar här. Ja, god morgon, Anna. Roligt att se dig. Jag sitter här och... Ja, jag började inte med mig. Ja. Okej, jag förstår. Ja, men du kanske är rätt. Du har något här. En egen församling får återbry dig om. Men min församling är där ute, världen. Och någon måste ju reda den, eller hur? Oj, ursäkta. Geldof, Irlands surskrev. Du, jag måste ta det här. Bob! Hello, my friend. Varför sa du ingenting om mig? Om dig? För... Ah. Allan! Allan! Kom, ta med mig allt det. Jag orkar inte med det här livet längre. Jag kommer dö som kommunister här i Östra Nöbrop. Jag vill ta med mig ut i världen. Jag är ledsen, jag tror bara inte du har rätt kvalifikationer, Janne. Synd. Hörda, åk du till det. Till dina vänner, Kofi och Bono, Tutt och Jordi och allihopa. Jag heter Jan! Ja, nu står sommaren för dörren. Det är min första sommar här i Östra Nöbrop, så jag tror nog att jag har sett... Lika mycket fram emot den som ni har gjort. Då återstår bara för mig att säga... Gud välsigne er. Gud var med er allihop. Vad sa han? Sa han? Nej, han sa fel. Han menade inte Gud, han menade... vad menar du, Albin? Amen, Albin. Du hörde vad han sa.
Detta är Guds hus. Passar inte det, ska ni gå. Detta var inte enligt vår överenskommelse. Vi har skollagen på vår sida. Och vi har Gud på vår sida. Jaha. Och vad ska Gud göra då? Slå ner mig med en blixt från ovan, eller? Du, frästa inte Herren, Gud. Vad är det som händer? Jag varnar er, men ni lyssnar inte. Ut härifrån! Här ut! Vad var det? Det var 2 ton duvbajs och rasade genom taket. Pris ske Gud! Det är ett mirakel! Halleluja! Ska vi berätta det för honom? Jag har hört mina bröder! Nej, varför det? Jag har aldrig sett honom så lycklig. Och med alla barnen här!